Är du med? Ja. Tagning. 3. Eller vad är det? 4. 5. Får jag sitta? Förlåt. Får jag sitta? Är det bättre om du står? Testa. Tagning. 6. 7. Var det precis samma bara? Take. 9. Som kan bli självlysande, som är nästan lite långt till höger. Jag vet inte om hon kan. Nej, vi vill ha grisen. Nej, ännu längre höger. Det blir för högt. Nej. Jag tycker vi kör på två till. Nej, men vi kommer ju kunna, om det är så småprylar så kanske vi kan laga det också. Ja. Vi är bra på att laga. Vi gör det hela tiden. Vi lagar det. Man är lite shitty musician. Ja. Du sjunger ju för jävligt. Jag har verkligen den här alien. Vad stor är den? Är det en hög? Nej, det är en mask faktiskt. Det är en mask. Mm. Det är deras gamla projekt. Det är så för oss. Vad heter den då? Fan, många projekt alltså. Vi körde såhär, något DJ-gig med de där maskerna. Fett. Och de är så tunga för att de är såhär i papier-maché typ. Så det var liksom som att gå på sig ett liksom... två stycken motorcykelhjälmar typ. Och sen stod man så här hela kvällen typ. Så var det så här, man såg grov nackspärr. Den här gubben ser ut som en nästan... Ja, precis den där. I think I'm falling but I don't think you have a clue. It's a good day here in the city of a thousand tears. There's just nowhere else I'd rather be. She got a good night's sleep. In the city of a thousand dreams, there's just nowhere else I'd rather be. Doing a little photo shoot. Hello there. In the sunset. Since then, you stole my heart and ran. Left me in the city of a thousand tears.